Och då har vi igen Barnens Vasalopp i Larsmo för 25:e gången. Tävlingen som i tiderna grundades, får vi säga, av skid- och idrottsentusiasten Lasse Löv från Jakobstad. Han som hade varit van att ordna massor med parklopp och hade också samarbetat med Larsmo IF kring Guldkustens skidshow, visste ju att här fanns det entusiasm för att ordna en sån här tävling. Och Larsmo IF tog det här till sig och ordnade då det första Barnens Vasalopp 1995. Och det var populärt redan från början. Det var drygt 300 deltagare och sedan dess så hade det varit alltid över 400. Jaha, vem har vi på startlinjen? Kent Dahlund. Var ni från Kombetu? Utteresi. Har du tränat mycket? Så det. Ska det bli roligt? Ja. Vem har vi på startlinjen? Olivia. Var ni från? Borgo. Ända från Borgo? Ja. Har du kommit hit bara för Barnens Vasalopp? Nå, vad tror du om före? Bra. Vem har smörd skidor är det inte? Muffa. Hej. Hej. Ska du vara på Vasaloppen idag? Ja. Ska det bli kul? Ja. Är det första gången du är med? Nej. Hur många gånger har du varit? Två gånger. Vem har smörd skidor din? Pappa. Tror du har smörd bra? Ja. Lycka till. Tack. Och här har vi då starten för det 25:e Barnens Vasalopp. Barnen är samlade på startlinjen. Vissa har varit i god tid och satt skidorna på ett bra ställe för att få en bra start. Och då blir det en lång väntan och det är viktigt med uppvärmning. Och i då år så dras uppvärmningen av Jennika Jednes och Tove Stenman. Och startskottet i år, så det skjuts av Andelsbankens Hippo. Det är bara spännande att se hur det ska gå. Men där är det iväg. Det verkar ha gått bra. Och så har vi trängseln i den första backen. Vi har i ledningen här, det är Ville Nybacka och Miro Auinen som har gått upp i ledning före Vilma Nyberg och Walter Envall som kom där. 3-2-0, det är Ester Nybacka före nummer 6 som är Joel Blomqvist. 250 är Jessica Renvall. Och här hade någon som har lite strul med skidorna. Och här kommer också 30-an Kevin Lindfors upp för backen. Och här ser vi dem och de söker sina spår för att få ett snabbt spår. Och ta sig iväg då kring den 5 kilometer långa banan i den äldre klassen. I den här yngre klassen, där är det ju 1,5 kilometer som gäller. Och då får man ta sig utan stavar eller med stavar runt. Här har vi syskonparet, 2-5-6, 2-5-7, Elinor Skog och
Elin Skog som for iväg. Vi har också 2.30 här och det är Vilma Joffs. Och sen också 3.28 som är Tilde Nordman. 3.15 kommer där och det är Edith Julfors som tar sig upp för backen. Alla tar i sin egen fart, men det är klart att tävlingsnerven lockas fram i en tävling av barn i formatet Barnens Vasalopp. Här har vi de ledande i pojkklassen. Det var Ville Nybacka och Miro Auvinen. Och enligt på banan så har man ju också ett bergspris. Det är på halva sträckan sen. Och vid halva sträckan så det är uppe då på Eversberg. Och där var det Miro Auvinen som var först före Ville Nybacka. Och i flickklassen så hade vi Vilma Nyberg. Då har vi den första deltagaren på väg in mot mål. Och det är bara att heja fram det alla nummer 449. Och det är Amanda Grannas från Jakobstad som kommer här. Amanda Grannas också har nöjet att vara första i mål idag. Nummer 500 Adar kom sen som följande. Frida Nyberg kommer här i mål. Här är det ingen tidtagning, men i alla fall. Sen är det nummer 657 som är Clara Söderlund. Nummer 405 kommer också här och 405 är Vidar Backlund. Grattis allesammans! Fint och bra jobbat! Det här Barnens Vasalopp är ju en tävling för barn. Det ska ge en skidupplevelse. Det ska också vara en liten utmaning att man tränar och övar så att man klarar av att skida 5 kilometer ifall man går i skola. Och är man inte ännu börja första klassen så då skidar man 1 kilometer. Och förebilden för det här arrangemanget har ju förstås varit det riktiga Vasaloppet från Sälen till Mora i Sverige. Tanken har varit att ordna ett dylikt lopp som med alla sina stationer från Smågan, Mångsbodarna, Risberg, Evertsberg, Oxberg, Högberg, Eldris och Mora. Allt det här finns också i Larsmo och det tror jag var i grunden också för populariteten som har hållit i sig som sagt i 25 år. Saga Lindgren från Larsmo som kommer här, nummer 520 och nummer 520 är Ivar Nyfors. Sen har 420, 421 Eriksson och 420 André Dahlnäs. Jag ser tyvärr vid det numret, nummer 5
523 kommer här och det är Melvin Nylund 627 som är Josef Lövqvist 455 och 445 455 Noel Hermann 445 Joel Forsblom 494 525 har vi först Adela Nines och Alexander Lindén med 6-1-6 kommer i mål. Sen har vi nummer 4-4-6 som är Leo Fransén från Katternö och 191. Så där har vi Li Eklo. 611 kommer här och det är Nelly Byggmästar och nummer 472 har en fin slutskull. Melvin Kapten. Maja Lotta Finnilä 596. Så där har vi 631 Melvin Åkerlund. Miro Auvinen på upploppet också. Miro Auvinen segrare i tog alltså bergspriset och nu också etta i mål. Miro Auvinen ensimmäisenä maaliin. Och vi har 4-0. Edvin Pinell. Och 410 kommer här och det är Tim Björk. 604, det var Ragnar Svanberg. Och 609, Hilda Nynäs. Då har vi gått om också. Den här 533. Som är Marius. Så har vi på väg in mot mål ytterligare i den här äldre klassen. Där har vi alltså de tre främsta som kommer ut i den här klassen. Hårdstakande och där kommer nummer 90 tror jag det ska vara. Nummer 9-0 och då är det Ville Nybacka som är i mål som tvåa. I flickklassen var det alltså nummer 242, Vilma Nyberg som var etta i bergspriset. Och där kommer segraren i flickklassen nummer 242, Vilma Nyberg. Sen har vi nummer 6 på väg in mot mål och det handlar om Joel Blomqvist Fyren som alltså är trea i pojkklassen och nummer 10 som är Walter Envall fyra i pojkklassen. 4-3-3 går i mål samtidigt och det är Eriksson. Nummer 549 kommer mot mål och Lyckesund. 4-1-4-3 Tacka. Hej Alin. Jag ser alltså 476 på väg in mot mål. Ida Kjellman. Heja, heja. Kämpa på. När vi har nummer 94 på väg in mot mål i den här äldre klassen. Lukas Jansson. Nummer 8 kommer där också, Filip Dahlnäs. Och nummer 46 som är William Strandvall. Och
Då har jag att vi har andra och tredje flickan i den här flicktävlingen, äldre tävlingen. Och här är det spurt ända fram. Nummer 250 och 220. Och 250 Jessica Renvall, 220 var Daniela Grantull. Jag vågar inte säga vem som har främst av de här två. 313 kommer in mot mål och 313 är så mycket som Desiree Sandberg. Nummer 554 kommer här, snyggt och prydligt, Emilia Svenlin. Stagnation här. Jag är så hett. Hur är det med dig? Vad var det här? Vad var det? Du var hett. Jag tror du var annat i Kio. Och jag glömmer också att säga här, årets kransmasar och kranskullar som svarte kransen på segrarna. Så det var Emma Haglund. Och så hade vi också Selba Dvaj, eller Sele. Och det är friidrottare i Latmo IF. Vi är också med på prisutdelningen. Nummer 435 kommer mot mål och 435 är Enja Fagerholm. Nummer 426 snyggt och prydligt, det vill säga Elin Eklund. Och 464 som är Estelle Hestbacka. Så har vi också 637 där och det är Elin Östman. 469 har vi också på målrakan över mållinjen Sara Joffs. Och här kommer 6-0-3 mål också. Där har vi Timonen Amanda. Det är hård kamp i de äldre klasserna där deltagarna kommer i mål. Bland annat nummer 263 som är Anea Strömberg. Just. Kommer i mål. Och Moa Julfors i äldre klassen nummer 5. Och 9 tror jag det var sån där, Julia Åbro. Nummer 260 och 315, 260 Julia Strandvall, 315 Edith Julfors, grattis. Nummer 404 över mållinjen och 404 Arvid Asplund. Grattis allesammans för den prydliga insatsen. Nummer 7 kommer här och nummer 7 är så mycket som Colin Dahlund. Nu ber jag att de som redan har kommit i mål en gång, att ni inte kommer en gång till över mållinjen. Det är alldeles tillräckligt med trafik här också annars. Så att ni som alltså har åkt i en klopp på jävla sidan om ni inte över mållinjen. Och där är alltså Iran Hermans. Nummer 570 som är Ivan Jo. 495 är också på väg in mot mål. 495 är Lukas Liljekvist. Nummer 13 kommer där och 13 är Tony Fagerholm. 309 över mållinjen redan Nathalie Björkfors. Walter Södergård, nummer 236. Som är Vilda Liljekvist. Och mot mål också nummer 593. Och 593 är Emmy Holmborg. Ja, många gånger är äldre klart. 51 kommer där, Söderbacka, nummer 264, nummer 66, Olle Sussnäs och nummer 72. Ja, där har jag inte namnet på åkare nummer 72. Varmål, nummer 43 i antagande, det vill säga
Albin Snellman och nummer 306. Och 306, det är Alma Holmborg. Grattis också ni! Köra igång och vi börjar med att presentera kranskullan som heter Emma Haglund och kransmasen som heter Silverdvai, det vill säga och kallas Sele, friidrottare Glansbo IF. Och vi börjar, mina damer och herrar, vi kör igång med prisutdelningen i flickklassen. Näin ensimmäisenä tyttöjen sarjan palkintojen jako. Segrare, voittaja, Vilma Nyberg. Tvåa, Jessica Renvall. Och tredje, Ester Nybacka. Grattis! Pojkklassen poikien sarja. Voittaja, segrare Miro Auvinen. Andra, toinen, Ville Nybacka. Och tredje, Joel Blomqvist. Smile, smile, det är foton av er. Nå ja. Till i pojkklassen, eli tuon puolen matkan kirikilpailun voitti poikien sarjassa Miro Auvinen, i flickklassen tyttöjen sarjassa Vilma Nyberg. Grattis, onneksi olkoon. Larsmo IF tackar för årets Barnens Vasalopp. Alla samarbetspartners, Talkofolk som ställer upp och gör tävlingen möjligt. Vi ser fram emot nästa år, då igen blir ett nytt, ett 26:e Barnens Vasalopp, ska vi hoppas. Tack så mycket allihopa.